Ja, men så är det. Carlos Söderström är det som tränar. Magnus och Jussi körde till seger. Ja, du har ju känt på pingis tidigare. Hade du en bra feeling när du åkte ut idag? Ja, men det hade jag väl. Det är en väldigt fin häst. Sen, ja, men det kändes också idag att han var lite extra formstark kanske. Även om han gick bra på Jägersson när jag körde, så var det lite annat tryck i han hela vägen idag. Ja, det var det. Alltså, när bilen hade släppt så tyckte jag bara pang, så satt du i tredje utvändigt. Ja, han var väldigt rapp ut och sen kändes han väldigt, som jag var inne på, väldigt formstark liksom, och pigg och gåvillig hela vägen. Så. Du såg att favoriten där framme också såg lite väl pigg ut kanske? Ja, det blev ju väldigt passande att det blev hårt tempo. Sorry. In på upploppet då, sista biten, beskriv det. Ja, men kändes väldigt bra, han kopplade i grepp på Örjans häst och sen kändes det väldigt tryggt sista hundra. Stort grattis. Tack så mycket. Carlos, han tog resan från Åby och det blev en seger till och med. Grattis. Ja, men tack ska du ha. Fantastiskt roligt. Ja, men vad kände du? Du stod väl där borta i slutsvängen när de kom i full fart, Magnus och Pingis? Ja, men jag såg 300 kvar, att han liksom inte försökte söka sig ner och hålla rygg genom sista svängen, utan att han bara fortsatte. Det förstod jag. Då hade han kräm kvar. Så det var jäkligt kul. Och nu är vi överens om att det verkligen är toppforma. Ja, men det har han absolut. Det blir spännande att följa fortsättningen. Stort grattis till dig, Carlos. Tack ska du ha. Grymt.